Hur ser du då på fortsättningen här? För vinner Sverige mot Slovakien idag så innebär det att man spelar en semifinal mot vinnarna i matchen mellan Kanada och Finland. Kanada som har haltat lite i turneringen och Finland som är värdnation, men hur ser du på de potentiella motståndarna i framöver i turneringen? Det jag har sett hittills så tycker jag inte att något lag är bättre än det andra direkt. Jag tycker det är ganska jämnt på de här storlagarna, så att jag räds inte varken Finland eller Kanada. Kanada är här på stor is, så det känns som att transatlanterna i USA också hittar inte rätt riktigt. Det är ju väldigt mycket större att spela på. Och Finland har vi väl slagit förut, så och hemmaplan eller inte tycker jag det spelar ingen roll, så att det finns väldigt goda möjligheter, men vi ska väl försöka ta den här först på något sätt. Ja, också, det här är ju din sista säsong som förbundskapten. Efter VM i Moskva så kommer Pelle kliva av det jobbet och Rickard Grönborg kommer in där. Hur känner du inför din egen avslutning här nu då i landslagssvängen för den här gången? Ja, nej, men det känns väl bra tycker jag. Jag har varit med länge här och fått jobba med det jag vill på något sätt. Jag känner mig väldigt nöjd med det. Så att det sen har väl allting ett slut och allt slut är väl början på något nytt. Så att, jag tycker det är lite spännande. Om min egen framtid, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag går väl och funderar och känner efter, så att jag mår bra i det, känner jag. Har det börjat ramla in och heta anbud från olika klubbar? Nej, jag vet inte om det är hett eller inte. Jag är ganska kall till att börja med. Jag förstår ju att tågen har börjat på gå här i december, januari kanske. Men jag ska försöka ta det lugnt. Jag vill liksom veta att det passar mig. Ska jag göra någonting så måste jag känna att jag brinner för det, för att liksom det är ju där som är bärigheten för mig då. Känner du att du vill in i en ny roll, ett nytt jobb redan till nästa säsong, eller kan det bli aktuellt att ta ett break för att landa lite i det? Ja, ska jag kunna svara på båda frågorna, men jag vet inte, utan ska jag göra någonting så då ska man väl göra det direkt tror jag, när man är liksom på sen. Vet jag inte riktigt. Vi får se. Jag tänkte avsluta med att tvinga ur Pelle ett tips också här i kvartsfinalen mot Slovakien. Hur kommer det gå? Hur kommer det sluta? Hur mycket vinner Sverige med? Ja, jag tänkte säga vinst. Mm. Nej, jag tror inte Slovakien gör så många mål. Alltså, gör de ett mål så gör vi Sverige fyra då.